Välkommen Mina Nyman, du är författare till en bok om ungdomsbrottslighet som kommer ut på LL-förlaget våren 2009. Berätta lite kort om dig själv och boken. Jag är frilansjournalist och jobbar även deltid inom frivården som är en del av kriminalvården. Den här boken som jag har skrivit, det är den första boken som jag skriver, och det handlar om tre stycken ungdomar som begår ett rån tillsammans. Tanken är just att beskriva hur det blir olika konsekvenser och olika påföljder beroende på hur gammal man är och om man är dömd tidigare för brott. Kevin, Micke och Karro, kan du berätta lite mer om dem? Ja, det handlar alltså om Micke och Karro som är ett par. Och, hur gamla är de? Micke är 19 och Karro är 16 år. Och sen så är det också Karros lillebror som är 14. Man kan säga så här, Micke är en person som har en ganska strulig bakgrund. Han har varit i fosterfamilj bland annat. Och sen har han försökt att förändra sitt liv när han träffade Karro. Men sen hamnar han i en knipa. Han är tvungen att snabbt fixa fram pengar. Ganska mycket pengar. Inte något allvarligt kriminellt tidigare. Är det här verkliga personer som du har bytt namn på? Eller hur verkligt är det egentligen? Nej, det är inte verkliga personer. Men det är ju så att jag har ju... Det är väl en blandning av många olika ungdomar som jag har mött i mitt arbete på frivården. Så det är väl liksom en jag har tagit lite från olika personer och så skapat helt nya personer. Men det här med att göra en bok, hur kom du på den idén? Var det någon speciell ungdom som du träffade, eller hur fick du den tanken från början? Första gången som den tanken väcktes var faktiskt en lekmannaövervakare som jag samarbetade med. Vad var det? Sorry. En lekmannaövervakare. Vad är det för någonting? Det var alltså en kille som var dömd till skyddstillsyn, och då hade han en kontaktperson från socialtjänsten, och sen så förordnade frivården honom som lekmannövervakare också, så att han fick en roll som övervakare. Och det var han som väckte tanken hos mig att det är väldigt svårt för många ungdomar att förstå de svåra orden som används inom rättsväsendet. Du menar att om en ungdom är 15 år är åtalad till exempel, så är det inte alltid de överhuvudtaget förstår vad advokaten eller domaren säger, helt enkelt, eller? Ja, absolut. Jo, det är ofta så. Och jag tror ofta att det är så att många säger att de förstår för att man inte riktigt vågar erkänna att man inte hänger med, och så låtsas man som man gör det. Så att, vad var det svåraste när du skrev boken? Den största utmaningen? Ja, alltså en utmaning för mig har ju varit att skriva en skön litterär berättelse, i och med att det är första gången för mig, och jag har jobbat som frilansjournalist, men då skriver man på ett annat sätt. Jag har skrivit mycket artiklar och reportage tidigare, men det är inte samma sak. Så det har varit en utmaning. Berätta lite konkret om hur du gör research. Hur gjorde du research inför den här boken? Jag har ju utifrån mitt jobb på frivården så har jag en del kunskap därifrån. Men jag har också pratat med åklagare, polis, med socialsekreterare. Och på så vis fått deras professionella syn på den här berättelsen. För den här berättelsen ska vara äkta. Realistiskt. De reagerar på olika sätt när de åker fast. Den är en av de
förnekare och tar inte på sig någon särskild skuld, tvärtom, medan Karro kanske gör det lite mera. Hur skulle du säga, är det typiskt sätt, hur brukar en 15-åring reagera när man åker dit för något sånt här? Om man är 15 år och då är det ju oftast första gången, om man är så pass ung som 15, då skulle jag säga att de allra flesta tycker att det är väldigt läskigt, väldigt skrämmande. Man har nog inte riktigt föreställt sig att man ska kunna åka fast för, och gör man det så blir man väldigt uppjagad. Och om det är så att man faktiskt tar sig in på polisstation eller blir som Karro blir anhållen. Ja. Den här boken är utgiven på LL förlaget som är lättlästa böcker. Hur förhöll du dig till det jämfört med det andra skrivande? Ursäkta, jämfört med? Jämfört med när du är frilansjournalist. Där du då inte behöver tänka på att det ska vara lättläst. Ja, det var ju det som var målsättningen just med den här boken, att det skulle vända sig till ungdomar, till den målgruppen. Men där har jag fått jättemycket hjälp ifrån lättläsförlaget att skriva på ett sätt som kan bli lätt för ungdomar att förstå. Och det är ju lätt att bli blind om man själv är van vid de här orden. Så där har det varit nödvändigt för mig att få feedback från utomstående som har kunnat hjälpa mig att